Johan Magnus. En applåd, Johan. Snyggt och prydligt. Inte en sak på bänken. Johan sa till oss tidigare i morse att ni får gärna komma och hälsa på mig i köket. Nej. Men jag kommer inte prata med er en sekund, så ni vet det. Så vi är fullt insatta i detta, så det är inga problem. Och vi vet det, det är väldigt stressigt och man vill ju givetvis prestera så bra som möjligt. Och man har dock bara sina timmar på sig. Så vi vill inte alls störa på det viset. Men vi kommer då prata lite om det i alla fall. Johan har ju då tävlat för. Han har varit med på tävlingsscenen så han vet vad som gäller idag. Han vet vilken ordning som krävs. Och som vi ser nu så är det väldigt fint i köket och kockeleven hjälper till för fullt. Så det är bra driv i kök nummer 5. Man kan säga om han i den rätten han tävlar med som egen i semifinalen så gjorde han en sej med grönska möter hav. Och det är väl lite samma inspirationsväg som han har gått när det gäller serveringen av skrejen. Han kör en havsskjuten skrejrygg och saltat slag med rökt pilgrimsmussla, kål, råkräm med pepparrot som serveras med en musseldressing. Det låter spännande. Ja, och det intressanta är ju när vi tittar här på den första rätten och ankan så ser vi då att Johan väljer att ugnsbaka den i en ugn som är 100 grader varm till en innertemperatur på 54 grader. Och tittar vi då över startfältet här då så har alla finalisterna olika innertemperatur. Det slår på 4-5 grader. Ja, 4-5 grader. Vissa kör till 54, vissa kör till 58-59. Det finns lite olika lösningar på det. Vilken ugnstemperatur eller vilken koktemperatur man har på det. Det ska bli väldigt spännande att se resultatet. Johan gör även då en ankkorv. Som han använder sig av lammfjälster när han gör denna korven. Och apelsinsåsen. Läser man receptet så har den en traditionell inriktning. Kycklingfond, druvjuice, olivolja, socker, lite smör. Skrovet då används till buljong. Och är bra med apelsinsmak i denna. Sen som alla de andra deltagarna så ska han också göra 3 stycken garnityr. Ett garnityr med potatis, ett med spetskål, ett med gul lök. Och potatisgarnityret blir i det här fallet en krokett. Och där använder han givetvis potatis. Sen har han då lite mjölk, lite gräslök och lite skinnet. Det kan vi tänka att det är lite fettet från ankan som kommer med där. Ja. Anklever. Panko och äggvita och sen en fritering på det där.